63 Impala med 409, 427 Big Block, original Plymouth Superbird med 440 V8. Ja, hörni, vi är på Lions Car Museum. Jag trodde att det var slut, men det blir ett avsnitt till. För de har ju ett alldeles makalöst muskelbilsrum också. Och det får ju inte missa, eller vad säger ni? Här har de en himla smaskig samling med muskelbilar. Vi kan börja här med den här 64 Sports Fury, en Plyma. Som ju då har, alltså, har ni sett maken till 426? Stor och fet. Och den är alltså byggd så här från fabriken. Så 427 med en 727 automatlåda. Och sen det här är ju inte riktigt en gatbil. Det är en Dodge Dart, en 62 med 493. Dynod, alltså det är 713 hästar på bakhjulen. Mumsigt. Den här har vi, har en viss erfarenhet av de här själv. En Oldsmobile 442 W30. Det är alltså den allra vassaste versionen av 442. Och de hade alltså röda innerskärmar. Och det lärde en bekant till mig som hade en sån här, sa det att ja, men de gjorde plast för att bilen skulle vara lättare. Och då, den här slog ju allting. Alltså dagens hästkraftsantal kanske inte är så våldsam. 370 hästar. Men den blev känd så att om du kom upp en sån här bredvid dig och du kollade in i hjulhusen och du såg att det var rött, då visste du att du var rökt. För att en W30 kunde man inte köra ifrån. Så de sa det, if you see red, you're dead på dragstrippen då. Sen har vi en 65 GTO. 65 var väl första årsmodellen för GTO, om jag inte minns fel. Inte den elakaste, en 389 på 360 hästar, och det räcker en bra bit. Jag har haft en 66 GTO själv, älskar de bilarna. Men här också en riktig juvel. En 63 Impala med 409 i. Här kan vi snacka originalmuskler och de är inte lätta att komma över på något sätt. 425 kusar i den här. Så fortsätter det väl med originalbilarna då. En 66 Chevelle med 396. 325 hästar, det duger väl fint. Och sen en Z28 Camaro, en 69. 290 hästar. Det är ju knappt räknas som muskelbil idag, men det är ju en himla snygg bil. Va? Och sen en Cuda, 72, giftgrön. Den kostade $2,710 1972. Det kan man väl tycka är överkomligt. Med en 426 Hemi. Ja, och sen, det här är ju inte direkt en gatlaglig muskelbil, men cool är den ändå. Är det en funny car det där, va? Ja. Och sen har de såklart en Batmobil i första inkarnationen. En 66, den är väl byggd av Barrys på Lincoln Continental bas. Fortfarande väldigt snygg bil tycker jag. Så över i Moparland. Filmbil då igen. En Dodge Charger General Lee Edition, orange, som vi känner igen från filmerna då. Sen en till, en 67 Oldsmobile 442 W30. Den var ny för mig, jag har bara sett den där senare. Sen Corvette C1, snyggt. De ser man ju ofta, men de är inte mindre coola för det. Och sen en Pontiac Ventura med 389. Himla vacker kupé där, va? Tycker jag. Och sen en El Camino. För rova är den här då, tro. En 427 Big Block. Original kan ju inte det vara särskilt vanligt det heller. Svart och så med de fena. Väldigt tjusigt. Och så slutar väl då uppställningen med en Superbird. En Plymouth Superbird med 440 V8. Och det är alltså nu med dagens mått mätt kanske inte överraskande. Så här liv mellan 300-400 hästar. Men alltså stil vinner man ju på ofta och länge. Den här får ett stilpris av mig. Hörni, Plymouth Superbird då. Vilken bil!